Idag ska vi inte titta på en villa, men på en lägenhet. Och en helt fantastisk sådan. Det gäller en etta, så väldigt liten då, på 24 kvadrat. Men otroligt vacker. Och byggåret är 1891. Så då kan man ju tänka lite vad man ska förvänta sig, men den är topprenoverad också. Och avgiften är bara, ja men, under 2000 kronor. Men såklart, men utgångspriset då är 2 miljoner 700 nästan då. Ja, men den är helt fantastisk den här. Vi kikar lite på bilderna, ska ni få se. Här då, en uteplats med stora glasdörrar som leder dit. Och man ser ju hur fräscht det är med köket bredvid här och även där soffan står. Så även fast det bara är 24 kvadrat så verkar det vara en ganska bra planering. Man får plats med en soffa, en säng, ett kök och en uteplats då. Men det kanske är bia kan jag tänka mig. Men kika på den här. Jag vet inte om solen kommer in här under dagen och så, men det verkar ju lite som att den gör det. De har ju ett parasoll här. Här kan man, ja men en matplats och en soffgrupp. Alltså det är väldigt stor uteplats, ungefär kanske lika stor som lägenheten. Och här får man plats med en jättefin soffa då. Och bra med lite speglar för att få det att se lite större ut. Och sen här då en sån här jättefin säng som kanske är självbyggd, jag vet inte, med lite byråer och sånt under. Väldigt smart och väldigt snyggt. Ja, och här kan man ju då sitta och äta. Man kanske inte riktigt behöver ett matbord då, där. Om man inte kanske fixar ett lite större soffbord så kan man faktiskt äta där också. Väldigt, väldigt fint. Det här stort, en grill till och med där ute. Undrar om det är. Det finns ju en annan utgång här, så jag vet inte om hela uteplatsen är den här lägenheten. Men det ser ändå ut som det. Väldigt fint i alla fall. Här var ju en helt fantastisk drömlägenhet för någon persons första lya. Verkar vara mycket rum här, mycket garderober här också och TV på plats där och allting. Fantastiskt fin, tycker ni inte det? Snyggt kök, renoverat och snyggt. Ja, helt fantastiskt att vara så liten och fin. Helt enkelt. Och badrummet var ju verkligen fint också. Det är snyggt och fräscht. Och ja, här skulle man ju vara supernöjd. Om man bara kanske flyttade in en person då. Max två om man kanske är ett ungt par då. Ja, och här nere ser ni ingången. Vad gulligt. Det är liksom en liten dörr här till höger. Superfint trapphus och allting. Och snyggt här utanför. Mitt i stan alltså. Luntmakargatan 10 i Vasastan på Norrmalm. Ja, och det var allt för idag. Vi ses nästa gång med en annan lägenhet. Nu ska jag köra lägenheter två gånger framöver. Och jag har hittat två andra som är riktigt, riktigt bra. Så jag hoppas att vi ses då. Tack så mycket. Hej då.